har... Okej. Okay. Nu kommer något roligt. Har ni bajsat på er någon gång? De senaste 5 åren. Hej och välkomna till en helt ny video. Hej! Idag så ska vi köra en ja eller nej video. Vi har bett våra tittare, alltså ni fantastiska fina människor där ute, skicka in frågor till oss. Ingen vanlig Q&A utan en ja eller nej Q&A. Endast ja eller nej kommer vi svara på alla frågor. Så har du inte skickat in en ja eller nej fråga så kommer vi inte ta med denna frågan i video. Nej. Ja. Vissa frågor kanske vi utvecklar. Ja. Vissa frågor kanske vi utvecklar om man känner att man vill förklara sig. Yes! Är ni redo eller? Ja! Det här ska bli fett kul, jag tycker den här är skitrolig. Let's go! Okej. Vi har en första fråga. Om det hade blivit krig i Sverige, mellan Sverige och Ryssland, hade ni gömt er i de norrländska skogarna då? Eller svara ja. Jag hade dragit direkt. Kan ni prata spanska? Sí, un poco. ¿Cómo estás? Mi nombre es Jerry. Jag kommer från España. Eller Chile. Är det bra med dig? Jag har bilden idag. Det är jobbigt. Nej, ingen av oss pratar spanska. Du kan inte prata spanska. Nej, det är så här. Äter ni godis på vardagarna? Excuse me. Ja. Det händer. Gillar ni Adidas mer än Nike? Två nej, två ja. Jag och Alicia gillar Adidas mer. Hej Adidas. Jag tycker Nike är bäst. Kolla, jag har Adidas byxor, jag Adidas tröja. Två Adidas, två Nike. Fast du gillar mitt märke mest. Jag är repad dulle 2012, absolut. Ja. Bättre än alla märken där ute. Självklart. Tycker ni att det är kul med YouTube? Ja. Of course, annars hade vi inte gjort YouTube. Nej. Of course. Den dagen vi inte tycker det är kul längre så kommer vi inte fortsätta. Då gör vi inte YouTube. Nej. Enkelt. Är Blacky en kille? Yes, he is. He's a boy. He's a boy. Brukar ni ha på er fake märkeskläder? Det som vi har fake hemma i klädesväg, det är Alicias Gucci t-shirt. That's it. Ja. Ja. Är eran största förebild Einar? Ja, det var det jag väntade mig faktiskt, om jag ska vara ärlig. Yeah. Ja på Kevin, nej på oss alla andra. Och innan ni skriver någonting dåligt så kan ni ju tänka på att Einar är 17 år och har streamat mest musik i hela Sverige. Så att det är inte enbart negativt kring Einar, så ni behöver inte skriva "Åh, Dulle borde inte ha han som förebild." Nu har han som förebild. Det är så mycket mer bakom Einars låttexter som ni inte har en aning om. Så att... det är bara att acceptera. Det minns du. Jag flyger som en plan när jag åker i min bil. Och jag vet vad det ska man gilla, vad ska ni? Hej, jag Benny Mara Brown och som Benny Mara Rike. Jag är star och jag är dry. Så har det inga pengar på sen har vi ingen bil. Genom att flyger i pockatet för musik. Och rapparna var samma som jag fick av från slutet. Hej! Hej! Vill ni ha en till hund? Jag vill utveckla min syn mot de som svarar ja, alltså våra barn. Ja. Att de är inte ens intresserade av att gå ut med den hunden som de har idag. Nej, det är dagliga tjafs och bråk kring att de behöver gå ut och rasta Blacky.
Så att de vill ha en hund till går inte ihop i matematiken, för då behöver de gå ut ännu mer. Och det får jag inte riktigt ihop. Den dagen ni börjar ta hand om Blacky, den dagen kan vi börja prata om det. Den dagen ni börjar ta eget initiativ gällande Blacky, så kanske vi kan börja prata. Ja. Ja. Är ni alla helsvenskar? Ni ser det, ni står nej. Och jag kan förklara varför. Då jag har en pappa som kommer ifrån Somalia. Jag är alltså halv svensk och halv somalier. Det betyder att mina barn är... Jag är 25%, hon är 25%. De är 25% somalier och de är 75% svenska. Jag har en stor somalisk släkt. Jag älskar min somaliska sida och jag älskar min svenska sida. Men jag ser mig självklart som svensk då jag har levt i Sverige hela mitt liv. Vad är det, vi ställer bananen? Mamma, jag är helt svensk. Om ni hade haft 4 datorer hemma, hade ni alla spelat squad på Fortnite ofta då? 100%. Ja, det är klart. Det hade 100%. Varit så kul. 100%. Då hade jag vunnit. Då hade alla dött innan mig. Alice hade klatschat upp. Alice hade klatschat upp solo squad. Ni två hade dött. Köper ni bara märkeskläder? Va? Vad dummast jag hör. Jag tog fel. Ja, det är okej. Okay. Helt okej. Okay. Nej, vi köper inte bara märkeskläder. Absolut inte. Den första frågan kommer jag ställa till Alicia och Kevin. Den behöver de bara svara på för att den här är riktad till dem. Okej. Okay. Alicia och Kevin, vill ni ha ett syskon? En som vill, inte vill och en som vill. Skrikar man mitt mannen? Min son. Jag vill ha en lillebror. Vad skulle du göra om vi kom hem med en bebis och det var en flicka? Du skulle inte bli glad. Hade du börjat gråta. Fast med ditt hjärta så hade du blivit glad. Du hade blivit så glad, du hade blivit förälskad i den alltså. Ja. Alicia däremot hade på riktigt skrikit rakt ut vissa kvällar och nätter. Bara, tyst, jag försöker sova. För att det är så Alicia funkar. Och då blir ju frågan till mig och Jerry. Vill ni skaffa fler barn? Starkt nej. Nej, vi är överens där. Vi känner oss nöjda med de här två faktiskt. Men man vet ju aldrig, det kan ju ändras liksom. Det har man ju ingen aning om. Men så som det ser ut nu och planerna framåt så är det inte aktuellt med ett till barn. Jag skulle säga så här. Jag säger ja till att i framtiden kanske hjälpa och adoptera ett barn. Ja, i en annan form, alltså familjehemsplacering, fosterhemsplacering eller så. Vi har ju fått 2 barn liksom, så vi skulle absolut kunna tänka oss att kunna hjälpa ett annat barn. Ja, hjälpa ett barn som inte har en familj på något sätt. Absolut. Vad den är för former, om det är ett sjukt barn eller, eller om det är ett barn som har hamnat snett på grund av att de har blivit utefrysta hemma eller... Ja. Alltså det kan ju vara barn som kommer ifrån en missbruksfamilj. Krig. Det finns ju massvis med anledningar till att barn inte kan bo hemma med sina egna föräldrar och behöver placeras i ett annat hem. Det märker vi i framtiden om det blir aktuellt. Yep. Gillar ni vegetarisk mat mer än mat med kött i? Han ser är det inte ditt fejs, mamma. Han är lite tveksam här. Han gillar kött. Kan ni spela något instrument? Jag kan spela piano, gitarr, trummor, så här, allting. Nej, vad ska jag göra? Nej, du jag tänkte inte. Bara, okej, okay, vad har jag missat? Jag kan inte spela instrument. Inte kan jag du spela?
Har ni ett bra familjeförhållande? Alltså det betyder, tycker ni att ni har det bra hemma? Mår ni bra i hemmet liksom? Eller har ni det dåligt och förfärligt här hemma? Jag ser det väldigt positivt. Vi har två barn som är väldigt nöjda och glada över familjeförhållandet här hemma. Är vi snälla? Ja! Vi är snälla och Alice är okej. Jag tror vi är snällare än snällast. Lite för snälla i många situationer. Det skulle jag också säga. Träffar ni många fans varje dag? Och med det menar jag mellan 10-15 stycken typ. Varje dag? Ja. För Dulle, absolut. Men absolut. Inte Jönssonsgården fans, utan det är Dulle fans. Dulle träffar nog 15 fans i skolan varje dag. Lätt. Tycker du att det är kul att träffa dina fans när de kommer fram och vill ta en bild och säga att du är king på Fortnite, Dulle? Ja. Det är kul. Det? Ja. De är ju snälla alla som kommer fram. Så väldigt trevliga allihopa. Ja. Jag, Alicia och Kevin får svara här utifrån vad vi tror. Den som sitter på det slutgiltiga svaret, det är ju bara Jerry då. För att det här är en till han. Ni vet vad Dredd sa. Ja. Tror ni att pappa skulle kunna tänka sig att göra det? Jag är lite... Du måste svara ja eller nej på Alicia. Ja, du får svara ja eller nej. Chansa på vad du tror. Nej, jag chansar på att jag skulle kunna göra det. Kevin har rätt. Jag skulle lätt kunna ha dreads. Oh hell yes. Men jag kan inte ha dreads. Jag är inget hår. Gillar ni era följare? Nej, jag gör det. Självklart. Of course. Love you guys. Har ni någon gång varit på världens största äventyrsbad? Där. Jag vet inte ens vad världens största äventyrsbad finns. Därav så har vi inte varit där. Nej. Kan ni börja lägga ut fler videos här varje vecka på YouTube? Inte. Svar nej just nu. Tiden räcker inte till. Nej, vi har inte tid för det som det ser ut nu. Kanske i framtiden. Förhoppningsvis. Är alla i familjen vegetarianer? Nej. Nej. Använder ni hellre guld än silver? Alla svarar samma. Det är guld som gäller här. Har YouTube alltid varit ert drömjobb? Tycker ni om sommaren mer än vintern? Kevin fortsätter med det. Han är vintermänniska. Ja, det är han. Ja. Skulle ni kunna tänka er att bo i Australien? Jag svarar ja, men jag svarar inte permanent. Men jag skulle kunna tänka mig bo i Australien typ ett år. Finns det svenska skolan i Australien? Kan inte ni kommentera det nedan? Om ni vet att det finns här svenska skolan i Australien. Har... Okej. Okay. Nu kommer något roligt. Har ni bajsat på er någon gång? De senaste 5 åren. Då var jag 3. Nej, det var 2. Då borde du... Ja, men jag vet inte. Jag var dåligt med mina. Har jag? Nej, jag har. Mamma gjorde. Du har skitit ner dig de senaste 5 åren, Alicia. Ja. Har pappa inte det? Nej. Alltså, vad är vi för familj? Jag har inte gjort det. Det är för att jag har ganska bra koll på min tarm. Alla har inte samma, liksom, stopp-funktion. Alltså, jag undrar ens vad händer det? Jag fick... universums magkollaps och jag kunde inte styra någonting och jag var inte i närheten av en toalett. Som alltid, som det brukar vara, precis när jag kommer fram till en toalett, då var det kött. Så att jag kämpade förgäves för att jag hann inte, det gick inte alltså. Nej, och det är lätt hänt. Det kan hända alla.
vem du än är, så kan det ske. Men bryr sig, det finns vatten och tvål, det är bara... Ja, det är bara att tvätta kläder. Det lät jättekul. Ja. Hoppas videon var rolig och titta på. Det var jätterolig att spela in. Och superstort tack för alla era frågor. Glöm inte att lämna like och en fin kommentar, så ses vi i nästa video. Hej då! Kärlek och respekt till er alla!